Vi har arbetat i många år med Image Media Channel innan egentligen de digitala skärmarna fanns. Fördelarna har varit många att arbeta med dem. De kan banken, de kan lokalerna och de kan det här mediet. Det är inte många som har hållit på så länge som de har gjort. Så att för oss var det självklart att fortsätta med dem när vi tog nästa steg och utvecklade det här till att gälla för alla kontor och rörligt på alla kontor med den kunskap och historik de hade i banken.